Då har jag börjat. God morgon, Conny i Ottan. God morgon, Kål i kalla norr. Ja, men det är väl härligt. Ja, det är det faktiskt. Ny vecka och allting. Mm. Mm. Och ja, den startar ju bra. Vi kommer till det. Ja, men vi gör väl det, va? Ja, gör vi. Ja, jag tror det. Ja. Men innan vi kommer dit så har du några procedurer du ska gå igenom först. Jag vet inte riktigt det där. Alltså vi... Ja, det verkar som att det kommer fram mer och mer att det här är ett folkbildningsprojekt. Det här har planerats sedan urminnes tider, höll jag på att säga, men väldigt länge. Och det baseras på något vis på en amerikansk stingoperation. Och det tycks handla om att typ... Ja, NATO, EU och rent av Israel kommer förändras i sin nuvarande form och tappningar. Ja. Kanske till och med Sverige kommer att förändras i ja, sin nuvarande form. Ja, men kanske det. Det verkar på något vis, ja, men det verkar på något vis som att Sverige har fingrarna i lite överallt. Lite som en klåfingrig bläckfisk. Mm. Omgiven av en omvärld som utsätter bläckfisken för en ja, närmast brännande granskning i ljuset av verkligheten. Mm. Det kan man absolut säga. Det kan man säga. Kära vänner, det magiska talet idag, alltså det är den 17 i sjunde. Mm. Den sjunde månaden. Ja, 2023. Och det är ny vecka. Det är dags för ett måndagsmys. Mua! Ja, det är därför de lägger på lite åskdon och sånt. På. Ja, men det tycker jag nästan. Ja, det, alltså. Det är det värt. Det är värt. Blixtar och dunder, ja, ja. Magiska hunder. Ja, visst är det. Ja. Ja. Det är small lite. Ska vi börja med att tacka folk? Ja, det kan vi ju göra. Ja, tycker jag. Ja, jag tycker utan dem så är det ju ganska meningslöst. Ja, när stålfransarna hade borstat på sig lite i natt där. Alltså. Ja, jag såg det faktiskt. Ja, faktiskt. De var lite checka där. Ja, vad ska man säga om det? Fantastiskt bra. Trevligt. Ja, ja. Och så såg jag Cornelia, hon ska börja köra live här nu varje dag. Ja, lite blomster, gelanger och sånt där. Lite, mycket trevligt initiativ. Hon ska prata om heminredning, tror jag. Ja, faktiskt. Blomsterarrangemang tror jag det är. Ja. Jag såg det lite åt det hållet. Faktiskt. Men tack som vanligt och fantastiskt alltså. Det största och tack för går på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Och ja, som sagt, det går ju som det går och rullar lite lutar och det har varit i säck innan det kommer på sig, det är alldeles uppenbart. Så ja, nu är det bara att hålla i här alltså. Nu är det gäller att hålla i. Ja, precis. Hålla i och stå fast. Ja, det small ju här förleden på den här bron igen alltså. Ja, kring, ja. Ja. Det var ju konstigt. Jag undrar om det där är inspelat och så. Nej, det finns dock, inte. Det vet vi att... Så är det nog, ja. Precis alltså. Ja. Och de var ju, vad jag förstod, så gick la Putin ut ganska omgående och sa att vi vet vilka det är. Ja, konstigt alltså. Ja. Och jag vet inte. Peskov sa visst att han visste inte vad det ryska svaret skulle bli på den här sprängningen av Krimbron, eller attentatet mot Krimbron. Men i slutändan kommer svaret vara att uppnå alla mål för den särskilda operationen. Mm. Och sannolikt kommer inte de diplomatiska förbindelserna med Washington och
London att avbrytas. Vi behöver kanaler för dialog. Ja, man kan väl säga så här, om det här folkbildningsprojektet just nu är på väg att gå från, så att säga, stealth mode då till att bli ja, till att bli mer öppet, då är det väl ingen idé att stänga kanalen, antar jag. Nej, det är väl, är det någon gång man, nej, nu ska det flöda. Ja, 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 att man har backchannels, det tror jag nästan alla har förstått nu i alla fall. Annars måste ni se till att kolla på den här Sam of all fear som herr Olsson, vad han håller på med sin nasseklocka. Och, ja, det är konstigt det där alltså. Och alla avdelningar myndigheter då i Ryska federationen arbetar för att förhindra terroristattacker i regionerna i landet. Och man säger att man är medvetna om Kiev-regimens lömska. Ja, lömskhet skulle man säga egentligen då. Ja, maskinöversätt. Ja. Ja, lömska. Ja, helt enkelt. Men Kiev. Och vilka är det då som regerar i Kiev egentligen? Ja, egentligen alltså. Är det Zelensky egentligen alltså? Jag knappast, nej. Nej, nej. Och Ryska federationen vet mycket väl hur mycket information Ukraina får från NATO och Washington. Här finns inga illusioner, säger man. Nej, de har nog slut på illusioner där borta vad det gäller det. Ja, det man skulle kan man kunna säga. Ja, det tror jag. Och de kan nog ha klurat ut det vid det här laget. Mm. Ja, och så. Ja. Det kan faktiskt inte vara på något annat sätt. Nej, det kan inte vara riktigt på något annat sätt ändå. Alltså. Och trots att vi samarbetar med Wallenbergs i det här projektet har vi stålfransarna kartlagt fram här då. Och eftersom vi får vara på deras telekominfrastruktur och hålla på och inte bli avstängda. Jo, jag hörde det av oss. Vad fan ska man säga? Vad är det för jävla argument att komma med? Nej, jag vet inte. Wallenberg styr allting. Hur kommer det sig att ni får säga saker då? Mm. Ja. Det, alltså, nu är vi i en sån där situation igen. Om jag är tvungen att förklara det för dig så är du inte kapabel att förstå det. Och det förstår jag eftersom du inte kunnat räkna ut det här. Ja, nej, men det kan man ju för säga. För det där är liksom, ja, ja, absolut. Ja. Sen får det låta hur jävla drygt det vill alltså. Det är... Ja, men det får du göra, det får du göra. Så det är upp till var och en att försöka förstå vad det här är för någonting och dra sig lite grann till minnes kanske den här detaljen med att det amerikanska justitiedepartementet på något vis har någon form av stålklo. Det är nästan som en sån här fågelklo skulle man kunna säga i pungkulorna på Arsenalsgatan 8. En sån här osprey kanske. Ja, fiskgjuter. Ja. En rejäl, det är en duktig fiskare där, men en bra på fula fiskar. Ja, ja, men så kanske. Mm. Det är inte bara onda svin som hamnar i märket nej, hos dem som motverkar. En annan bläckfisk. Och... Ja, kanske det till och med, va? Det sägs ju så numera på amerikanska medier att folk kommer nysta sig upp längs de här armarna. Kan telekominfrastruktur vara en sån arm, tror du? Man kan väl säga att det är själva stamlinan men det centrala nervsystemet typ. Utan den är det fan inte med alls. Nej, man vet ju aldrig, det är ju detta. Nej. Det är ju detta det är man... det, men andra, fördelen med att veta, det är ju att då kan man spekulera. Ja, men lite grann sådär alltså. Så ja, vet man så vet man. Nej, det begränsar ju tankebanorna. Ja, precis. Så, men man får ändå liksom tänka lite grann på att det här med att kommunikationen av information inte är så riktigt så obetydlig som alla vill göra gällande. Men vi ska komma tillbaka till det med några målande exempel, så vi har några historiska politiska exempel. Alltså. För det här handlar ju mycket om att beskriva vårt nuläges historia för att utifrån den föresatsen då extrapolera fram vad som kommer och är på väg. Och det här är någonting som, alltså det är många som älskar liksom och istället bredda bakåt hela tiden, hur mycket som helst. Va? Och det kan man säga så här, om vi ska ägna oss åt att beskriva allt som tidigare har förevarit under hela planetens historia,
Då kommer det ta väldigt lång tid till vi kan räkna ut vad som kommer att ske framåt. All den stund vi börjar kunna extrapolera så bör vi försöka extrapolera alltså. Mm. För det handlar någonstans om, vi har en gränsad tid i livet på planeringen, det fysiska livet så här, och vi ska nog använda det med så hög verkningsgrad som möjligt. Jag tror det är rimligt. Faktiskt. Vad som... Låter inte orimligt. Nej, men så alltså. Några saker kan man dock vara säker på. Och en sak är klockrent säker, det är ju att det svenska befolkningen är dömd att upptäcka sig väl sådana offras på den falska solidaritetens altare då. Och för att göra det extra tydligt då, så skickar Sverige minst, alltså nu skickar man inte 6 miljarder i bistånd till Ukraina, utan man skickar minst 6 miljarder. Uppger, absolut jävla minimum. Det är minimum, alltså skamgränsen. Uppger bistånd. Och 6 miljarder, det låter som, det är alltså 6 000 miljoner. Ja, det är det minsta man skickar. Mm. Ja, det är det minsta man skickar, ja, den här gången. Det uppger Johan Forssell, Moderaterna, på en pressträff här. Alltså. Forssell säger att det är en historisk satsning för Ukraina, då det här blir Sveriges största bilaterala biståndsstrategi någonsin. Ja, det kan man ju säga. Undrar om man ska tolka det liksom utan att lägga någon animositet i den tolkningen, så att säga. Som att det är en tack- och avskedsföreställning kanske. Det är slut på det där nu med SIDA och UNICEF och ja, NGO-organisationer. Mm. Så jag vet inte, men jag får känslan i alla fall. Ingen prioritering är viktigare just nu. Ingen prioritering är viktigare just nu. Ja, det kan ju vara sant alltså. Hej då, svenska folk. Ukraina, det är den svenska regeringens högsta prioritering. Vad som ni vet. Ja. Och den här strategin gäller alltså för perioden 23-27, alltså 2023-2027 alltså, och omfattar 6 miljarder. Efter pressträffen ska Forssell tala vid måndagsrörelsen på Norrmalmstorg i Stockholm och sen lämna över strategin till Ukrainas ambassadör Andrei Plachotniuk. Ja, jag vet inte. Det låter ju fantastiskt. Ja. När man parar ihop det, för samtidigt som detta kommer nu, det är ju bara några år sedan, vad sa de borta i Afghanistan, talibanerna? Ja, vad sa de? Det var någonting med... Det var ju några stycken... Tvärstopp. Ja, för de, och det var ju några stycken, var det inte? Det var väl en 38... 6-8 tusen jag tror det var 38 personer bara. Ja, nej, nej. Jag vet, 38 tusen. Ja, jag vet. För det hade varit mer rimligt. Och då kan man ju vänta på det och säga att ja, det var det. Ja. Ja. Men då undrar ju vän av ordning, de här 68 000. Var det inte, kanske det var 68 000? Nej, det var ju 6 eller 8 000. Hur vet du det? Ja, men det var vad det stod. Så ja, det kan man väl säga så här. Men skulle de tala om det var fler? Det verkar väl osedvanligt dumt. Redan de där 68 000 verkar väl lite för många. Ja, men så... Absolut. Jag minns speciellt så. Kommentarerna på det. Jag vet, jag delar den själv nämligen. Jag vet inte. Ja. Konstigt. Och det där jävla altaret som Notin tjatar om. 55. Ja, det är ju märkligt alltså. Konstigt. Ja. Jag vet inte fan alltså. Det är något lurt alltså. Med svenskar. Något lurt är det. Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Det där är mycket speciellt. Alltså det är många som verkar lite upprörda också. Så där, och kommer försöka smyga sig in då i... som har haft... Jag vet inte, vad gör man med dem där egentligen? Ja, men om man uttryckligen uttrycker sin besvikelse för utfallet och talar om att man har förstått allting fel och så vidare, så all förlåtelse ska naturligtvis ges till den som uppriktigt söker den. Men det är ju det där med uppriktigheten alltså. Ja, det är ju det. Det är ju där det ligger. Ja. Alltså jag förlåter dig gärna, men då får du tala om vad du vill bli förlåten. Hur ska jag kunna förlåta något? Jag kan inte veta något. Nej. Rent generellt så kan jag förlåta hela världen. Inga som helst problem. Nej, men så. Vill du ha min... men vill du ha min specifika förlåtelse, då måste du faktiskt tala om vad du är du vill bli förlåten för. Hur ska jag annars kunna förlåta det? Ja, och naturligtvis så är det en hel del människor i det här fallet som tycker att det här med Ukraina och bistånd och räknar upp sina egna personliga preferenser i det här.
Men frågan är om de här grejerna som folk räknar upp, det som är deras egna personliga preferenser, verkligen är det som så att säga gagnar samhällets långsiktigt hållbara utveckling mest, alltså. Inte mest, nej. Nej, kanske nej. Inte, nej. Nej. Det är ju det, alltså. Men det är ju det gamla genuint svenska, vet du. Mm. Var och en bärgar sig själv. Ja, precis. Alltså, ingen panik, alla på en gång. Ja, sköt dig själv och skit i andra. Ja, socialdemokratin, ja, rörelsen där alla är med för att få och ingen för att ge. Ja, ja, visst. Mm. Samtidigt så ligger ju det där med sköta själv och skit i andra. Det ligger ju något i det. Mm. Du ska ju inte vara så jävla nyfiken på dina grannar att undra vad de gör i sovrummet. Så kallar han, liksom, mm, va? Men du ska ju vara så pass nyfiken att du är medveten om de verkar må bra. Mm. Jag såg i Sundsvalls tidning här på morgonen att kroggästerna har nu övergått till att ta kokainet öppet på bordet i restaurangerna. Och det kan man ju tycka är lite vanskligt för utskänkningstillståndet, om inte annat kan man ju tycka. Och normalt sett så sker sånt, då är det ju liksom en, vad ska vi säga, det är ju krogens angelägenhet att se till att det där inte försiggår, alltså. Men inte i Sundsvall naturligtvis, så det här är en polisiär fråga som, ja, jag vet inte riktigt. Konstigt, lite grann. Mm. Udda. Verkligt, alltså. Men, konstigt. Det finns ju lite olika anslag på så att säga, det reflexiva kontrollsyftet. Ett kan ju vara till exempel så här, att hur fungerar en krog egentligen? Och hur är det med lönsamheter och så att säga, bruttovinster och nyckeltal och sådana? Går det att driva krogar i alla städer på det sätt man gör egentligen? Det kan du ju oändligt mycket mer om jag kan, men det går inte för nika. Det finns vissa sådana här små ställen ute på landman där liksom. Ja, fan, år efter år de finns kvar. Ja, men lite sådär, va? Ja, men de kanske inte har så hög hyra och sådär, jag vet. Men man kan ju se liksom sådär, om man tar något sådär konstigt ställe utanför, jag ska inte säga liksom något specifikt, men om man tar någonting utanför Ånge då, va? Och nästan ångest, alltså, ja. Och det var just därför jag tar det. Det är liksom, det är lite, ja, feelingen. Jag ska inte säga stadskärnan, men i alla fall där alla järnvägsspåren går då. och bolaget ligger också. Och bolaget ligger där. Ja, järnvägsspåret ligger där och bolaget ligger där. Ja, men det är liksom hela grejen. Så. Och så finns det ju restauranger och såna grejer. Men. Och så finns det då i förorterna då så där, men det är inte så många 10 hus kanske i en förort där. Men så ligger det liksom ändå en Kina-restaurang, eller sådär, en Thailands restaurang liksom. Och så finns det alltid thai-massage. Ja, och sen så har man ju konstaterat då i bärplockningssammanhang att en väldigt stor andel av de mer åkande resenärerna då inte kanske plocka just så mycket bär. Nej. Det är sådär, alltså. Mm. Det här med människohandel det. Verkar ju liksom inte sådär, det verkar inte vara många former. Ja, det verkar inte sådär jättelite med sånt. Nej. Nej, det kan ju vara en grej då till exempel. Så kan det ju vara det här med narkotikan då, så att säga. Jag vet, jag själv hade jävla hög hyra, alltså, på Hamngatan i Stockholm. Jag är irriterad på det som fan. Alltså, det var inte någon som skulle tjäna ett enda jävla öre på det, den kostnaden som jag fick betala. I alla fall, det kan man vara helt säker på. Alltså. Ja. Om man ändå hade den goda smaken och erbjuda någon procentandel, men det var det ju aldrig tal om. Så. Men det kan ju vara så att det är så att det har varit tal om det. Nu inbjöd ju inte jag direkt till den typen av verksamheter sådär. Så att det, men man skulle ju kunna tänka sig det om man drar lite mer vidlyftigt. Så man skulle nästan kunna säga, om man hade storskalig narkotikahantering, får man nästan, sen ska man ha en riktig spridning på det där och inte kan använda krogarna, då blir det lite svårare, va? Ja, det är ju krångligare. Mm. Det är ju lättare helt enkelt att kunna använda dem, punkt. Slut, så är det, va? Så man får nästan säga, ur ett narkotikahanteringsperspektiv så kan man säga, det är nästan en fördel om man till exempel har lite säkerhetsföretag och lite ingångar i krogvärlden och kanske till och med något hotellrum där man gör upp narkotikaaffärer. Kanske till och med ett helt hotell.
Ja, då har man ju flera hotellrum till och med. Mm. Känner du till några som har just tillgång till den typen av verksamhet? Jag gör det. Ja, en heter ju Wallenberg och en annan kallas för Stalin, Storstalin. Ja, mm. Konstigt där. Ja. Det är ju märkligt. Oerhört. Ja, konstigt alltså. Och sen jag såg han just när du kom in på Storstalin där. Såg någon, han var på fest eller ja, på middag någonstans. Ja, men det var ju för fan, det var på Almedalen. Jag såg något reportage därifrån. Mitt på, ja, han brukar tydligen hålla några fester och så. Och tydligen så var han väldigt uppspelt och folk noterade att han hade både solglasögon och åt ingenting. Han var inte så hungrig tydligen. Så kan det vara. Och en grej som jag tycker är intressant här, alltså faktiskt... en Sundsvallspolis där som hela tiden figurerar i narkotikasammanhangen, och han figurerar så ofta så det har blivit anmärkningsvärt alltså. Han heter Henrik Blusen. Nej, Blus heter han. Han har ju ett namn som är lätt att komma ihåg. Ja, Blusen liksom, det svänger liksom. He's got the blues. Han har inte varit inblandad i det här ärendet, men han kommenterar ändå liksom när Sundsvalls tidning berättar. Är han någon sån här kommentator? Har han kommentator? Ja, han är kommunpolis bara, står det. Ja, jag vet inte. Han kanske ska. Ja, jag vet inte. När Sundsvalls tidning berättar om det här för honom då, då går han ut och kommenterar det här. Han kanske är någon presstalesman eller något. Jag vet inte. Ja. Vissa har gått så långt... har det gått så långt för sättet att se på narkotika, att sitta och dra i sig sånt helt öppet, det är otroligt respektlöst och helt enkelt korkat, säger Bluesy. Narkotikabruket det kan, alltså respektlöst vis inte, men korkat naturligtvis att sitta öppet och ta det eftersom det är olagligt. Ja, det kan inte man ju säga. Det är inte vad fan folk vill ha peta i sig, vad fan de vill så länge de uppför sig. Det verkar vara lite märkligt alltså, men narkotika brukar öka mycket i landet utifrån de beslag vi och tullen gör sig i Sundsvalls kommunpolis alltså. Det kan inte vara så att de har börjat göra sitt jobb istället. Ja, det vet man ju inte. Tullen? Ja, det vet jag ingenting om. Alltså, men, stöter du på en allt mer trivialiserad bild av narkotikabruket? Absolut, säger Bluesy. Det är många som tänker att det inte är så farligt och det är deras rättighet. Jag skulle gissa på att gästerna redan var påtända långt innan de fattade beslut att ta kokain öppet vid ett bord, säger Henrik. Mannen och han, och ja, de gör sig skyldiga till ringa brott och sådär. Ja, jag vet inte. Det där är väldigt konstigt där överlag, alltså, tycker jag. Det här med farligheten och det där, alltså. Det är klart, det får med vatten också men. Det där med farligheten, by the way, det är ju straffsatspåverkande. Undrar om det påverkar priset, så. Ja, det gör det nog, va? Ja, det tror jag faktiskt. Men inte nog med det. Vem fan är det som bedömer det där egentligen? Det måste ju naturligtvis vara nästan som kemikalieinspektionen, alltså, eller? Man kan tycka det. Man kan tycka det, ja. Det kan man göra. Men det är ju inte så. Det är ju inte det. Nej, just det. Jonas Hartelius bedömer den saken. Ja. Han var ju inte så gammal när han hamnade på det jobbet. Så han fick rekrytera lite hjälp där på till Carnegie-stiftelsen. Och då ryktas det elakt. Då är det inte något rykt och det är inte elakt heller. För det var så det var. Alltså. Att Jonas, han rekryterade en kille. Inte vilken kille som helst. Han rekryterade Nisse. Jonas, Nisse blev narkotikapolitikens fader i Sverige. Sponsrade av ett gäng. Som var stora ägare i HSBC. Den gamla knarkbanken. Ja, alltså... Nu vet jag inte, nu försvann du. Hallå? Conny? Ja, nu vet inte jag. Hör jag dig? Hör du mig?
Nu hör jag dig. Och jag hörde inte längre heller. Här, du försöker återansluta. Nu då? Det kom du. Ja, nu är du tillbaka. Nu hör jag dig. Ja. Ja, jag hör dig nu, men jag har ingen rörlig bild på det. Nej, men den kommer väl då tillbaka. Den brukar göra det. Sitter bara så tveksam ut på min bild. Jaha, nej, men... Ja, det kanske inte gör så mycket i och för sig, men... Bara du hör mig i alla fall. Nu hör jag inte. Ja. Nu då? Hör du mig? Ja, du får säga till. Ja, hallå? Jaha, nu försöker den återansluta här. Ja, det blir ju spännande det här. Med tekniken. Väldigt märkligt det här. Det har aldrig hänt förut. Nej. Jaha. Ja, vi vet inte riktigt. Nu är jag tillbaka i alla fall i bild. Och Conny är ett C här på min skärm. Nu. Där hör jag dig igen. Nu ser jag dig igen. Ja, jag hör dig igen. Jag ser det här, men bilden min är frusen. Men det skulle ingen... Nej. Du ser jävligt skeptisk ut bara. Där du, nu börjar ja, du ja, höra men jag pratar ju med Jonas Artelius. Ja, ja. Och Nils Bejerot och hans dotter som skriver... Ja, ja. Nisse hade ju barn också. Ja, ja som skriver sån här diagnos. Vad tänker jag så här? Ja, jag vet men inte skulle väl de, nej. Nej. Här hade någon sagt något. Så är det. Ja. I alla fall om man tyckte de tjänade på det. Ja, jag vet inte. Det där är liksom jävligt märkligt alltså. Tycker jag att det kommer upp så här just i Sundsvall av alla ställen. Det tycker jag är konstigt. Men det kanske är helt i sin ordning. Ja. Och alla som litar på myndigheter borde bli omyndigförklarade förklarar Hagström myndigt. Ja, så länge man inte litar på att de är opolitliga i alla fall. Nej, det är så kanske. Ja. Eller opolitliga till att säga heller. De är ju pålitliga. Ja. Opolitliga. Ja. Det är ju bara att förstå att myndigheter är inte till för befolkningens bästa. Ja, det bör man väl kunna förstå nu. Ja, det är inte så där skitsvårt. Du, nu kommer vi till Dagens Nyheters lilla stridsrop idag alltså. Ja. Och det är ju inte särskilt blygt alltså. Nej. Nej. Det verkar som man flaggar upp alltså. Höjer stämningen lite så att säga. Pusha liksom. Jag vet inte. Kanske. Ja. Mycket märkligt alltså. Det här med Sveriges roll i det här med NATO-verksamheten. Vi är ju inte riktigt med där än faktiskt. Men det flaggas ändå upp här alltså. Ja. Ja, vi kommer tillbaka till det där med NATOs funktion och roll och Sveriges roll i förhållandet där och Turkiets roll i de här sammanhangen och kanske Gulenrörelsens roll i det sammanhanget och Sveriges roll för Gulenrörelsen ska vi inte glömma bort. Alltså, vi ska heller inte glömma att Erdogan känner till Gulenrörelsen och han känner till att Fethullah Gulen sitter i USA med hos CIA. Han känner också till att Gulens andre man sitter i exil i Malmö. Ja. Ja, han gör ju det, ja. Han gör det. Han känner till att Vladimir Putin hjälpte honom vid kuppförsöket 2016. Han känner till att vid nedskjutningen av den här ryska bombkärran så det kunde naturligtvis inte Erdogan erkänna att han inte hade kontroll på den egna militären. Nej. Så det fick han ta på sig. Och det visste de som gjorde det där också. Men det vet han. Ja, och vilka, då vet han att den amerikanska militären är inblandad. Delar av den amerikanska militären ska man tillägga. Det kan ju finnas en backchannel mellan USA och Turkiet. Alltså det kan ju göra det. Alltså. Det kan. Och för säkerhets skull, för att han inte skulle bli nedskjuten när han flög, så fick han köpa strategiskt luftrumsskydd i form av S-400 av Ryssland. Så... Man kan säga så här att alla som kunde tänka lite grann förstod det här redan 2016 redan förstod man att det var så här det såg ut. Runt den här händelsen i Syrien började man förstå, eller kunde man förstå i alla fall att det var så här. Ja, det började ju verkligen liksom kristallisera ut sig att vad fan.
När Kina och Ryssland blev strategiska partners, då visste man att då var klockan slagen. Definitivt. Ja, 2016 var det presidentval i USA. Donald Trump, han skulle rensa ut den djupa staten. Derin Devlet visste man hade funnits i, ja, sen under hela det osmanska riket, sa Recep Tayyip Erdogan en gång. Ja, var ju konstigt, ja. Gustav Oscar Wallenberg, han blev turk. Mm, just det. Och de här kolonialväldesfunktionerna, ja, just det, han Picoda, ja, med armeniska folkmordet som han arrangerar för att få till lite polarisering. Ja, och vi får ge fan, det får vi ge. Han lyckades ju bra, alltså. Jag menar, det, ja, det är den stötestenen idag. För ja, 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 ja. Men nu måste man riva allt det där. Ja. Och det är ju liksom... Då, alltså, DN gör ju idag en rätt så gedigen insats för att folk ska liksom få en uppfattning om att det här finns det, så att säga, en verklighetsförankring i vad det man beskriver, de här olika utvecklings- eller presumtiva utvecklingsförloppen. Det gör det alltså inte. Ja, det är lika, ja, verklighetsförankrat som beskrivningen av utvecklingen i Ukraina. Mm. Mm. Det kan man säga. Det kan man säga. Ja, visst alltså. Ja, det var lätt att sammanfatta det. Ja, det kan man säga, ja. Det är krigshetsande nu i alla fall. Ja, det är det verkligen alltså. Och jag vet inte. Och jag menar, vad fan, hålla på och krigshetsa i det här fredsskådade landet? Ja, ja, det vet jag inte om det är någon stor idé. Det kommer alltså inte bli succé. Nej, på det kommer sättet inte att bli alltså. Ja, statsminister Kristersson och barnhandlare alltså, och utrikesminister Billström har deklarerat att Sverige vill ingå i NATOs insatser i Europa när väl Turkiet och Ungern har godkänt medlemskapet. Regeringen har sagt att Sverige vill delta i flygövervakningen över Baltikum och ingå i någon av stridsgrupper som finns stationerade nära ryska gränsen. Närmast i hans ligger i Dagens Nyheters källa att förstärka stridsgruppen i Lettland som leds av Kanada. Och ja, vilka delar som egentligen Sverige ska delta i det här, det är väl kanske lite oklart. Och, men det kommer ju att klarna alldeles snart. Inom ett par veckor kommer det att klara det här. Då kommer det vara alldeles glasklart vad det här är för någonting. Och det, ja, fast, han bor, ja. Ja, han barnhandlaren där och han Nedström, eller Billström. Tänker de skicka sina egna barn till fronten? Jag vet inte, jag tror någonstans det ligger i, så att säga, det reflexiva kontrollsyftet, att människor ska faktiskt tänka efter att ja, det går bra om alla andra skickar sina ungar liksom. Men mina barn stannar hemma. Ja, men så va? Ja. Ja, jag vet inte. Ja, men det kan ju vara lite sådär konstigt. Ja. Och jag vet inte, ja, vad kommer svenska folket att köpa det här? Nej, det kommer de inte att göra, det finns inte en möjlighet alltså. Så det är, ja, och det här är ju långa artiklar och redan det gör ju gällande att det kommer ju inte någon att läsa då, va? Inte så många i det här landet. Det är så lite konstigt är det faktiskt. Alltså. Ja. Så när man ser längden på den här, jag vet inte. Inte ens ubåtarna är långa i Sverige längre. Så det, ja. Nej. Ja, jag vet inte. Det är lite konstigt. Alltså. Ja, visst. Och de har ju förresten redan god förmåga att samarbeta med NATO. Så de behöver ju inte liksom... Det är ju redan, så att säga, av någon anledning redan klart. Alltså. Mm. Jag vet inte fan alltså. Det är konstigt alltså. Ja. Det där är liksom konstigt alltihopa. Fast det är ju inte så konstigt egentligen alltså. Det kan man inte säga. Och så beskriver man lite om den här viktiga ubåten då för att ge sken av att det är bra ofta att lägga mycket pengar på. Ja. Och det hamnar ju i samma fickor där det alltid hamnar och det kommer folk på direkt. Det kommer folk på direkt alltså. Mm. Som, de som läser en sån här artikel som är så lång och har kommit fram till att ubåten är en jävla fin och bra grej. Alltså de kommer tycka, det ska inte vara några fler ubåtar här liksom.
Nu har vi haft budgetubåtar liksom sen, när fan gick han på grund där i Karlskrona? 81 till och med. Nu är det färdig haft med det där. Ja. Ja, och Estland räknar med att det kommer att ta faktiskt 2-3 år för Ryssland att bygga upp sin militärmakt igen efter kriget då. Men Estlands försvarschef Martin Herem säger att man inte kan ta den bedömningen som intäkt och luta sig tillbaka. Man måste fråga sig, vad är det NATO behöver förbereda sig för? Att rusta för att kunna genomföra en fullskalig invasion, det är en sak. Men om Ryssland försöker ta ett mindre område så kräver det mindre förberedelser och styrkor och materiel, alltså en mindre logistik och underhåll. Alltså. Sånt kan hända snabbt, menar han. Överraskande rent utav. Enligt nyare militära doktriner, man har återinfört överraskningsmomentet, lägger jag till då. Ja. Låt oss säga att det tar 2 dagar och ta exempelvis Gotland. Som exempel. Alltså det. Ja. Och det tar inte så lång tid att rusta för att ta en liten del av Estland, men skulle säga att när Ryssland avbryter kriget i Ukraina tar det 2 eller 3 år innan landet är redo att göra något lika allvarligt igen. Mm. Ja, och det blir en jävla rappakalj. Ja, det är konstigt alltså. Ja, och vad tänker Kina i allt det här? Är de positiva till att Ryssland blir allt mer trängda, frågar en Staffan Andersson. Ja. Jag vet inte vad man ska säga riktigt sådär alltså. Jag vet, blir Ryssland allt mer trängda? Nej. Enligt västmedia, ja. I verkligheten. Ja, så kan man säga. Det finns ju inte på gång. Ja, men alltså, media har väl alltid varit tvärtom, men det är ju mer än tvärtom nu på något sätt. Ändå kan det inte bli mer än tvärtom, men det är konstigt. Ja. Det är jävligt konstigt. Är det? Och så finns den där som rysk kultur. Bomber som faller över barn. Ja, den där jävla. Han har ju fuskat. Han har ju tagit någon tysk författare. Och så Thomas Mann. Honom. Ja, och så har han bara bytt ut ordet tysk mot rysk då. Och så jag gjorde likadant som han då, fast jag bytte ut det och då blir det så här istället. Jag tar första stycket där jag fick det. Då blir det så här. Det svenska folket är vant vid att utstå mycket. Och eftersom det inte älskar friheten utan uppfattar den som försummelse. Och därför på sätt och vis sträcker sig efter försummelsen. Så kommer det trots svårartad besvikelse att känna sig bättre och mer hemmastad under den nya rått disciplinära ordningen vara lyckligare än under republiken. Rätt disciplinär ordning. Detta förstärks av regimens obegränsade resurser för lögn, avtrubbning och fördömning. Folkets intellektuella och moraliska nivåer har sedan lång tid tillbaka sjunkit så lågt att den kraft som behövs för att åstadkomma harm helt enkelt inte går att uppbringa. Man kan ju bara säga så här, det där är oerhört träffande beskrivning för den befolkning som bor närmast kärnan på den djupa staten. Ja, och fan annat alltså. Det är ju hur skulle det annars möjligen vara? Det går inte med något annat. Kärnan måste väl vara minst stökig. Det kan väl inte vara mest stökigt i kärnan. Det går ju för fan inte. Det är inte så man verkar utan att synas. Nej, det tror jag inte. Nej, det är inte. Nej. Och sen kan vi väl lägga till också den här, han som har skrivit den här artikeln och Mikhail Kirskin, eller Kirskin i alla fall. Han är född 1961 i Moskva, men sedan 1995 bosatt i Schweiz. Jippie, toppen. Det är ju toppen alltså. Och så han räknas till de stora samtida ryska författarskapen. Och vem fan då? Vem avgör det på vilken grund? Ja, men så faktiskt Det var äckligt gjort, men ändå, det var helt rätt. Liksom, alltså. Vad fan. Och som sagt, det här kommer i Svenska Dagbladet, då skitlång artikel igen, liksom. Ja, för fan, alltså. Och jag vet, alltså jag...
var lite valkvalet jag skrev. Därför skrev jag också att det är väl värd att läsa nu. Och med det varit mitt lite medskick implicit alltså. Och reflektera över vad fan tar de upp? Vad skriver de för någonting? Och varför gör man det här liksom? Alltså det är precis som vad fan säger. Har de tänkt det ska leda till? Ja, men det är precis som Conny säger här ju att det räcker ju med att byta ut bara de har till och med gjort det för att visa hur man gör. Ja. De tog från tysk till ryskarna och bara för att rimma och då kunde man inte göra det till svensk. För det rimmar inte. Nej. Så är det faktiskt. Ja, det kunde vara rysk, tysk, mysk liksom kunde det vara också. Ja, och så har du svensk och hemsk. Ja, men ungefär så alltså. Ja. Och sämst. Ja. Ja, det här då. Nej, jag vet inte. Intressant artikel. Jag noterade då lite styggt så här i enlighet med ditt resonemang och kopplade vidare det faktiskt i tanken. Mm. Alldeles själv alltså, utan att ringa och fråga dig då. Jag gjorde det tidigare. Det här är lite roligt faktiskt. Jag kan inte tyga att det är sant. Ja, vad fint. Ja. Då så kan man ju byta namn på det där. Och då blev det så konstigt, förstår ni? För då står det så här. Putin låg bakom att dopade idrottares dopingprov ersattes med rent urin alltså. Ja. Upprop till bojkott av de olympiska spelen förblev ohörda såväl 1936 som 2014. Till Berlin kom nästan 50 nationer trots att de rasistiska Nürnberglagarna hade antagits 35. Var det någon som höll tal där på det där stället? Ja, han hette, vad hette han? Hedin, vad tror jag. Sven någonting. Ja, jag tror det var. Ja. Nürnberglagen hade antagits 35. Jag tror de började antas 33 om jag ska vara ärlig. Men det kan väl låta vara sagt att det blev kanske 35 då också. Då. Ja, Hitler, kanske statsfest. Ja, det kom nog fler. Var inte så alltså. Ja, jo. Mm. Hitler tog åt sig äran för den tyska idrottens triumf. För den ryska idrottens triumf tillgodoräknade sig Putin. Och det med rätta eftersom han låg bakom den ryska underrättelsetjänsten specialoperation då dopade idrottares dopingprov ersattes med rent urin. Nu vet inte jag om det var någon som åkte fast för det där med något laboratorium och blev av med akkrediteringen som på något vis var kopplade till Arne. Jag vet inte. Det var inget svenskt laboratorium som typte i Mats Galefelt och Huddingen. Det var ingenting sånt, nej. Eftersom du säger så var det det. Ja, det här är liksom jag har inte så hemma på detta. Så då kan man väl säga de här dopade idrottarnas, var inte det där lite konstigt? Ja, det är klart det. Ja, jag vet ju någon som de har gjort lite, inte bara en liten konstig grej i morgon. Ja. Faktiskt. Jag vet någon som fick sitt B-prov analyserats utan att ha godkänt det först. Det låter ju lite udda. Det var ju lite konstigt. Till och med för en snubbe som... Då hade ju hela... Och då kan man väl säga så här. Då blev det så att han hade kvalat till OS då. Och sen så... Ja... Han hade ju kunnat driva det där, men OS hade ju inte kommit tillbaka, så då la han av och sket det där istället och fick det vara. Men han hade ju för alltid förstått att det här går ju inte till som de säger att det gör. Mm. Det gör ju inte. Det gör ju inte det. Det är ingenting som går till så som det sägs. Nej. Det kommer fan ingenting. Ja. Faktiskt. Thomas Mann misslyckades med sina försök och skakade zombifierade tyskarna ur sin dvala och tvingades emigrera. Mm. Ja. Jag har faktiskt aldrig läst den här mannen ur tvala sommaren. Däremot har jag läst väldigt många ryska författare. Mm. Idag är det bara i exil som den ryska kulturen kan leva. Alltså de som bor i Ryssland har ingen rysk kultur helt. Nej, finns ingen kultur i Ryssland liksom. Nej, det är han som står finns för bara ryska. Den finns bara utanför Rysslands gränser. Där finns den ryska kulturen. Ja, och det här är ju liksom ett rätt så långt och talande exempel på hur situationen ser ut i Sverige.
Fast det är omskrivet är det. Alltså. Ja. Jag har, det är det absolut lättaste sättet jag att se det här på. Ja. Helt klart. Det går faktiskt per automatik nästan. Ja. Så avslutas det så här. Och det tycker jag är värt att poängtera ändå trots allt det andra alltså. Mm. Sitt sista radioanförande den 10 maj 1945 avslutade Thomas Mann med orden: "Detta är trots allt en stor stund. Tysklands återkomst till mänskligheten. Kommer mitt lands stora stund att komma? I vårt fall Sveriges återkomst till mänskligheten." Ja, det hade varit trevligt att uppleva. För man får väl säga så här: men släng er för helvete i väggen när det gäller den djupa statens existens och institutionaliserade korruption. Jag vet inte om Axel Oxenstierna backade direkt för några surkålsätande tyskar. Sen hade de gjorde han faktiskt inte. Nej, och de hade den jävla förvaltningen med sig hela resan sen. Ja. Så var det liksom. Mm. Och det är 400 år sedan. Typ. Ja. Det där är ju mycket speciellt, det måste jag säga. Det är... Och sen emot. Nej, faktiskt alltså. Ja. Tysk till svensk blev det. Ja. Det där är lite udda alltså. Mm. Som sagt, det blir lite väl uppenbart om man hade bott i Svedala. Ja, jag vet inte. Nej, det är klart det blir. Det handlar ju lite grann om liksom, metodvalet är att folk ska upptäcka själva då att det är vad det är. Det måste vara så också. Ja. Det enda sättet till varaktig förändring. Alltså. Ja, mot den djupa staten kan ingen vinna, jag sa ju Agrell en gång i tiden. Mm. Det gjorde han. Ja. Agrell hade fel. Ja, jag vet inte. Vad är den djupa staten, frågar någon som heter Greger Morin. Ja. Man måste definiera problemet. Är det vanlig statsförvaltning, djupa staten? Är det någon som spelar dum eller? Vad tror du? Ja, oh, man undrar ju. Ja, det kan man ju fråga sig. Det kan man ju. Mm. Men är det jävligt svårt att förstå att det finns liksom globala företag som samverkar för vinstmaximering på alla andras bekostnad? Är det skitsvårt att förstå det? Nej, jag har ingen aning. Det tror jag inte. Och då ska man veta också att banker och företag och allting snurrar runt bankerna. Och bankerna skapar pengar. Sådana bla bla bla, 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 bla. Som sagt, ja. Är det någon som inte fattar det här liksom? Så undrar jag liksom, varför skriver du en sån ding? Ja. Eller vill du föra fram ett perspektiv som liksom inte rimmar riktigt med det som förs fram här. Be my guest, men då får du fan se till att komma med argument i sak också. Inte bara komma liksom, nej det är inte så. Mm. Eller nej, det är så. Förklara varför det är så och hur det är då istället. Ja. Det hade varit klätsamt. Ja, och fram till idag så jobbar vi alltså för den djupa staten då. Mm. Eftersom det är vad som styr då. Och antingen man vill förstå det eller inte, så är det så det är. Och har man inte lyckats fatta mer än att man måste ställa den typen av frågor nu, då kan man väl kanske... Mm. Ja, jag vet inte. Jag är ändå vän med han här på Facebook, ser jag sådär liksom. Jag vet inte hur länge och så, men alltså ärligt talat, alltså kommer du här nu och frågar vad djupa staten är, då får du faktiskt gå tillbaka och forska lite själv. Ja, faktiskt. Eller så tas du som... Komplett någonting idiot. Ja, men lite grann. Ja. Det tar sig på fullt allvar i alla fall. Den 17 dagen, den 7 månaden som sagt, i det här trolleriboks-tramset. Vänta bara till klockan blir 17:17. Ja, idag. Exakt vad jag skulle säga faktiskt. Då har du helt rätt i. Ja. Föreningen Skattebetalarnas förening grundades våren 1921 på initiativ av Marcus Wallenberg. Ja. Va? Ja, ni vet han som sedermera reformerade det tyska banksystemet. Ja, för att verka för största möjliga sparsamhet med skattebetalarnas medel. Ja, det är klart.
Den där killen, alltså hans ja. Välvilja ja, hade den inga gränser. Nej, för satan. Ja, det alltså. Ja. Ja. Organisationen bildades som en partipolitiskt oberoende sammanslutning av medborgare och företag som en reaktion mot vad grundarna ansåg vara misshushållning och felanvändning av offentliga medel under åren närmast före bildandet. Låt mig tänka här nu. Närmast är det åren före, det här var ju 21 alltså. Och då är det alltså 2019 då han pratar om här då. Eller vet jag. Ja, han själv hade ju i alla fall börjat tillverka kanoner på licens åt Krupp. Fast det kanske egentligen var ja, lite annorlunda också. Men i alla fall, det hade han i alla fall gjort. Det hade han i alla fall gjort. Det är så långt det erkänner. Men man erkänner kanske i de där sammanhangen inte mer än vad man måste. Så vi kan nog utgå ifrån att det var nog lite värre än så. Alltså det här. Ja, och det hade han börjat med i 1919. Alltså bläcket hade inte ens torkat på Versailles-traktaten. Och ja, det är ju jättekonstigt alltså. Men här var han i alla fall fullt svang. Här du var han i sina kraftdagar. Ja, ja. Det får man ja, i sina humanistiska ambitioners i esse liksom. Ja, precis. Och ja, sannolikt spelade också de nyss beslutade rösträttsreformerna in som näringsföreträdare befarade skulle leda till populistisk utgiftspolitik och skatt. Och då vill jag ju bara lägga till i de här sammanhanget eftersom, ja vad ska jag säga, egentligen alltså, ja, spelade får mig att tänka på att det gjorde ju Marcus Laurentius också, han spelar ju också, han spelar ju bridge. Och han spelar ju inte, han spelar ju tävlingsbridge med Marcus där, men han gjorde det med sin kompis Perre. Ja. Och han hade två, han hade, det var en liten lömsk jävla, för han hade två familjer va, på båda, båda sidor på varje sida Tranebergsbron va, ungefär. Det var för att han inte skulle hålla om för långt hem oavsett vad det fanns det, liksom. Precis alltså. Jag vet inte, vad ska man säga, jävla liv. Jag vet inte. Folkhemsgiganten där alltså, fast egentligen gick det ju åt, häpnadsväckande nog var det där med egna hemgrejen där, alltså det hade någonting med skuldsättningen att göra. Ja, jag vet, tänka så här. Ja, det verkar, man kan säga så här, det verkar hyfsat genomriggat, tycker du inte det? Åh, fan, absolut. Och samtidigt, fan, det är ju lite, vad ska man säga, man får ju ändå ge dem lite cred så, liksom, det är ju, man hajar ju tankegången så, vi måste utöka riset. Va, folk får köpa sina egna hus och jag sätta tänker, sig jag, egen skuld. Jag tänker bara på den här låten alltså. Ja, vi har gett Sverige dess blågula färg. Ja. Vi kontrollerar Ericsson som hör vad alla säger. Och även internet som går på våra grejer. Och kommer någon få något bra så snor vi det samma då. Vi har gett världen dess blågula färg. För vi är familjen Wallen. Ja. Underbart. Ja, som sagt. Rösträttsreformerna och ja, populistisk utgiftspolitik och ökade skatter, ja. Vid slutet av 25 hade föreningen växt till 40 000 medlemmar och blev snabbt förebild för liknande organisationer i Danmark och Finland och Norge, har man sett. Och så var det med den saken alltså. Ja, sen 1971 hade föreningen har Skattebetalarnas förening årligen beräknat den så kallade skattefridagen som tillkom efter en förebild från den amerikanska Tax Freedom Day. Och konceptet Tax Freedom Day, det utvecklades 48 av en Florida-baserad affärsman som hette Dallas Hostetler. Lite som bekant nog hade varumärkesskyddats den här frasen Tax Freedom Day alltså. Ja, visst. Och beräknade den varje år under de kommande två decennier. Och innan som jag ser det då blir det ungefär 68 och 71 kom det här till då. Ja, då liksom, ja, vad konstigt. Ja, jag vet inte, det luktar något. Det luktar blågult, höll jag på att säga. Det stinker helt enkelt. Ja. Sen är det också, jag undrar om Laurentius där förstod att om inte bankerna hade skapat
betalningsmedel som räntebelastade krediter så hade vi faktiskt inte behövt så jävla mycket skatt. Det är nog ganska givet. Mm. Under alla Rensis visste. Nej, det tror jag inte han visste. Nej, det tror inte jag. Men däremot så vill jag säga att någon som tror liksom att det går att ha samhällen och grejer utan att betala någon som helst jävla skatt överhuvudtaget. Skatt i stöld. Mm. Ja, vet du vad då? 2005 försökte Sverigedemokraterna, SD förkortas det, och Nationaldemokraterna som förkortas ND, förkortades. Ja. Och dem närstående organisationer, bland annat sponsrade av Carl Lundström, under ledning av Kenneth Sandberg, genomförde en kupp mot Skattebetalarnas förening. Detta avslöjades av Expo. Tack och lov för Expo. Ja. Målet var att få ökat inflytande över Skattebetalarnas förening genom att få att få liksom sympatisörerna och närvara på årsstämman. Det var liksom röstkapning där på något vis, alltså. Jag minns det där faktiskt och jag vet inte. Men det här är ju syftet var att inrikta organisationen på mer på att föra fram Sverigedemokraternas kritik mot invandringens kostnader för skattebetalarna genom att rösta in andra personer i styrelsen. Ah. Men det betyder ju i så fall att Sverigedemokraterna inte förstod att ett av huvudsyftena med invandringen var ju att det skulle kosta mycket eftersom vi har en räntekostnad som ska försörja. Ja, men precis. Plus att man behöver liksom vad hände sen då? Förstod inte. Jo, sen var det val då 2006. Mm. Och då gjorde Sverigedemokraterna världens kanonval och fick massa pengar av bidragsgivare. Mm. Yeah. Och liksom blev helt plötsligt en spelare i det här. Det är det runt omkring det hände. Jag var ja, men då kanske de hade, då kanske de förstod det i sammanhanget. Eller också så fick de liksom ett ganska flott... Ett erbjudande. Ja, men lite så. Men ja. Nu vill inte jag säga att de... Ja. Nej, men visserligen kände jag ju kassören där, Arnold. Jag ser det. Ja. Uh-huh. Ja, det gjorde inte jag. Man hade väl en diskussioner och sådär. Ja. Vad förvånad jag är. Jaså? Ja, oerhört. Alltså. Mm. Att du liksom skulle känna någon så och diskussioner med någon. Det var men det vet man aldrig sådär. Nej, udda. Jag hade tur där igen. Alltså rätt tid, rätt plats, rätt utrustning. En av få gånger. Ja, men precis. Ja, ja. Och Expo var inblandad där också. Avslöjande. Ja, tänk alltså. Ja, men då är vi ju där. Vad fan, vad är Expo utan SD liksom? Ja. Eller Nordiska Riksdagen. Vad... Oh, ja, det där är väldigt konstigt alltså. Mm. Man mobiliserade egna sympatisärer till årsstämman för att motverka SD-ND-sympatisörernas inflytande, bland annat genom tågbiljetter från Stockholm till Malmö, sponsrad av en anonym donator. Resultatet blev att SD och ND misslyckades med sina avsikter och dåvarande ordföranden Claes Levin omvaldes. Och i den här artikeln är det roligt då. För vi ska ta den också då, på den här skattefridagen. Mm. Skattefridagen representerar den dag under året då den genomsnittliga löntagaren arbetar tillräckligt för att täcka årets samlade skattebörda. Utifrån en jämn fördelning från årets början är det nu först nu då idag som löntagaren faktiskt arbetar för sin egen ekonomi istället för ofrivilligt finansiera staten och kommunen. Det är Skattebetalarnas förening som räknat på saken i en ny rapport. En medelinkomsttagare betalar 54,1% i skatt inklusive arbetsgivaravgifter, som är indirekt skatt på arbetet. Arbetsgivaravgiften betalar alltså arbetsgivaren. Så ska man kanske tänka. Ja, det är ju bra, det är ju bra sätt att dölja för folk liksom hur mycket faktiskt. För varje hundralapp som en arbetsgivare betalar för en medarbetare tar det offentliga därmed mer än hälften. Så är det även för låg- och höginkomsttagare. För en låginkomsttagare som tjänar 24 400 kronor i månaden är skatten 52,3%. Medan den som lever på bidrag kompenseras för inflationen har den låginkomsttagare som arbetar fått högre skatt jämfört med i fjol. Detta då det tillfälliga jobbskatteavdraget försvann vid årsskiftet.
skiftet. Nu ska vi kanske inte såga inflationsbegreppets användning just nu, men ni förstår själva hur logiken på något vis är uppbyggd här när sånt kommer in. Alltså, det är så fluffigt så det liknar ingenting alltså. Om du är höginkomsttagare och även betalar statlig inkomstskatt är det först den 11 augusti som du börjar arbeta för dig själv. Det motsvarar ett skattetryck på 60,9%. Den 29 mars har arbetsgivarna tjänats in. Den 1 juni är även inkomstskatten intjänad och idag 17 juli har även konsumtionsskatterna tjänats in. Egentligen har inte mycket hänt de senaste decennierna. Fortfarande är det politiker som bestämmer över den stora merparten av resurserna som medborgarna och företagen skapar. Och där får man lust att bara skrika håll käften. Jag skriker håll käften, jag reciterar Connys uttryck nyss. Det är faktiskt så att Marcus Wallenberg redan tidigt hade klart för sig vem som skapar pengar, vad pengar är och vilka implicita konsekvenser som ovillkorligen följer med utvecklingen i den frågan. Och hur man då använder det för sin egen vinningsskull. Sen kan man kacka och backa bäst man vill med den här skiten alltså. Medan det ägnas mycket medieutrymme åt hur hushållens ekonomi pressas av höga räntor, inflation och elpriser. Vänta här, räntor, vem sätter dem? Det är bankerna har jag för mig, va? Det har inte med någon. Vi har kommit överens om att det är ingen riksbanksfråga i alla fall. Du får fråga Mervyn King annars. Ja. Inflation, det behöver vi inte ta, men inflation det är inte prishöjning för de som tror det fortfarande. Ja, och en liten snabbis nu bara. Okay. Jag såg någon här nu att inflationen den sjunker lite grann. Ja. Men priserna sjunker inte. Och om inflation är prisökning och inflationen sjunker men inte priserna, sluta nu. Ja, men alltså det är ungefär så. Det är nivån på logiken i det här. Ja. Inflationen hur som helst, det är vad det är. Och elpriserna det är den här säcken alltså. Prisbildningsmekanismen. Alltså du har produktionsledet här borta, du har en sladd liksom till en stor jävla säck som buffar och puffar och hoppar och ryker och fräser och pustar. Och så går en sladd ut så här så kommer det konsumtionsledet och då kommer det ut en helt annan kostnad här borta än vad det är och producerar. Det plockar på in i säcken. Det händer grejer i säcken och ingen vet ännu om det finns småsladdar till säcken underifrån liksom. Ja, men det såg jag också något här nu i, om det var idag eller igår eller förrgår. Elpriset var historiskt låg här någon eftermiddag. Ja, just det var minus 69. Minus 60, ja, 60-70. Mm. Ja, den där jävla säcken alltså. Ja. Någonting händer där inne. Det har hänt i alla fall så mycket med det. Så skatten har hamnat i skymundan, förstår du. Men hushållens största utgift är alltjämt skatten i alla fall. Svensken lägger ofrivilligt naturligtvis mer på skatt än på boende och transporter eller mat. Ironiskt nog tror det stora flertalet att de betalar mindre skatt än de faktiskt gör. 3 av 4 svenskar underskattade skatten för en vanlig löntagare när Svenskt Näringsliv, de har en ordförande som heter Wallenberg. Marcus Wallenberg också, inte ens namnet är annorlunda. Lilla mellanlanden som genomförde 2018. Därför är skattefridagen en viktig påminnelse, inte minst till Sveriges högerregering vars mandat från väljarna var tydligt. Skattetrycket måste ner. Jag ser, det är ganska fantastiskt. De har just konstaterat att vi betalar över 50% i skatt då. Ja. Och sen lite senare skriver de alltså att det finns inget annat vi betalar mer för eller lägger mer pengar på en skatt. Nej, är det över hälften så är det. Då kan inte något annat vara större helt enkelt. Det är liksom nivån på som de skriver och uttrycker. Ja, men det är som skrivet till små barn hela tiden. Ja, har en förståelse för det krävs ju tydligen. Men om vi tar det antagande hypotetiskt här att Marcus Wallenberg faktiskt förstod den pengar. Han som reformerade 31 där. Reformerade tyska banksystemet och de här grejerna. Att han faktiskt gjorde det.
Och då, han hade lite koll. Ja, men vi kan anta att han hade en aning och sådär. Lite om Saltsjöbadsavtal och sådana där grejer. Fackföreningar för övrigt och skattebetalarföreningar också då naturligtvis. Han hade koll på det ena och det andra. Nej, han hade ju det liksom. Det får man ge. Tror du han kunde kommit på då liksom att det är lättare så att säga, en lättare väg att få åt sig allas arbetets pengar då så att säga. Om man så att säga snor in dem på skatt i botten. Mm. Det bottenliggande, alltså breda massan så att säga. Och sen så kanaliseras de här ut från staten till stora bolag där man som en av en händelse av fingrarna också så kan man stjäla de där. Ja, det skulle bli väldigt öppet om man stal allting på en gång, rakt av. Ja, ja, så kan man inte det. Linda in det där lite. Jag tror han tänkte lite så faktiskt, utan att för den skull det helt, påstå. Skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så, ja. Jag tror det. Ja, och som sagt, blomstersommar med Cornelia kommer att handla mycket om blomsterarrangemang och... Ja, jag vet inte. Hon kanske kan trolla lite också. Kanske hon drar fram några... En kanin. En kanske drar fram en sommarkanin i den vita hatten. Ja, precis alltså. Ja, så kan man springa efter den där nere i något hål kanske. Det vet man aldrig. Kanske det hon har tänkt på. En vit trollerihatt med som följer upp kaniner. Ja. Det kan följa det och se vad hon hittar på. Ja, men precis alltså. Ja. Fantastiskt alltså. Och det här med att styra kurserna, det gör man ju till sjöss då. Och det gör man ju på andra ställen också, till exempel på börsen. Ja. Helt uppenbart. Och det gör man ju med oddsen naturligtvis på allt spel också. Ja, man kan väl säga, om man har möjlighet att göra det så gör man ju det. Annars, ja, det är klart man gör. Ja, det är klart man gör, ja. Mm. De har möjlighet att göra det. Alltså, ja, visst. Det. Ja, men det är inte skitsvårt att förstå. Ja, men skämt åsido då, Ericssons meningslösa B-aktie följer i alla fall med nästan 11% efter delårsrapporten i fredags och i måndags. Det är inte meningslöst, du kan tjäna pengar på det här. Ja, jo, precis. Men du kanske precis. Inte får rösta för att du har någon ändå. Nej, men så kanske. Jag kan inte få. Nej, precis. Andel kanske med aktie, men skitsamma liksom. Ja, det är. Ja. Jag ska inte ta det nu, men... Aktiebolag ytterligare. Och nu går det riktigt dåligt för Ericsson alltså. Och frågan är om det kan finnas en tanke bakom det. Tror du det? Ja. Ja, jag vet vad jag tror tanken är. Nej. Jag tror tanken är det att de här ska förvärvas alltså. Ja. Någon tänker köpa upp det här bolaget så ingen kan gnälla. Jag vet, för länge sedan kommer jag ihåg att du började mumla något om uppstyckning och sådana här grejer. Och ja, men jag tror det alltså. Men det är så länge sedan jag nästan glömt. Om alla köper var sin andel billigt kan ju ingen påstå att den har blivit lurad eller tvingad eller så. Mm. Eller hur? Nej. Och de kan ju till och med tänka sig att betala en premie för det, kanske lite överpris. Det beror ju på hur långt ner den här rackarns kursen faller. Och det kan man ju aldrig veta. Nej, det kan man inte. Så är det. Det är helt omöjligt att veta. Det finns inte någon i hela världen som vet det. Nej. Snön faller vi med den sjungan, va? Lundell. Ja, det gjorde han. Ihop med Agneta Fältskogen. I sin blågula färg för vi är familjen Wallenberg, eller? Mm. Ja. Ja, det där är ju liksom... Man ska då lönsamhetsmålen, då gäller ju i så fall att det inte blir så mycket badwill som kommer in framgent alltså. Men jag vet inte, jag tycker det ser ut... Det kommer ju påverka att, prisbilden. Jag tycker det ser ut som att det skulle kunna bli lite badwill vad som kommer nu. Ja, man kan väl säga att DOJ tog kontrollen för 4 år sedan och släppt den än. Det är ju inget gott tecken ur det perspektivet. Det är det fan inte. Och så, X22 är ju... Mellan, nu har det varit väldigt vilsamt igår då, där vi kommer tillbaka till det avsnittet om lite grann, men då tar man upp det här med barnsex och såna här grejer. Mm. Och man antyder då att Ruth Bader Ginsburg finns... Nu frus. Nej, är du kvar eller? Nu har vi dålig kontakttäckning igen, du har frusit, jag hör det inte, och här blixtar och dundrar, vet du. Så. Ja, men det kanske är därför. Hör du mig? Ja, jag hör inte det här längre och bilden har frusit.
Och som sagt, här är det åskar och blixtar. Ja, den laddar om här också då. Jag vet inte om det är det. Ja, jag vet inte heller. Jag vet inte om du hör mig. Ja, nu hör jag ingenting här alltså. Så, nu får vi väl se vad som... Det hör jag där, ja. Och nu kommer du tillbaka här. Att båda sitter på fiber. Ja, men du. Det är blixtar och dundrar här. Jag undrar om det är därför. Det håller på så här. Ja, men det kan vara. Är fortfarande frusen här. Jaha. Aj, den har kopplat upp igen här alltså. Jag hör det igen, men bilden är stel. Men jag sitter ju inte svinlångt från Atlantfibern, om det säger som så. Nej, det är sant. Ja, ja är men visst, det hinner säkert. Det är säkert. Det går väl att koppla i direkt. Men skitsamma. Rutbader Ginsburg var inne på här. Och alltså man ska inte kanske säga för mycket än i den meningen. Alltså, för man kan säga några saker, till exempel att vad det har kommit efter det här, det är uppenbart. Alltså, det har kommit en långsamt ökande sexualisering av barn alltså. Och det har ju blivit så med tiden efter. Och att det kommer upp nu är väl knappast någon så att säga, överraskning med avseende på att det är kopplat ihop med så mycket annat när det gäller underrättelsetjänster och hållhaksbusiness och så vidare. Det kan man väl också säga sådär. Men, och man ska samtidigt ha klart för sig här att Ruth Bader Ginsburg är av vad ska jag säga, det filosofiskt materialistiskt formaterade snittet alltså. Och oaktat att hon håller på med såna här jämlikhetsgrejer för kvinnor och såna där grejer, men det är liksom en liten förlaga på det som skulle komma sen med HBQT och såna här grejer. Hon var liksom, det hade ju liksom inte gått hem i högsta domstolen på 70-talet, om man säger som så i USA. Nej, men man kan väl säga att hon beredde den vägen för herran. Så kan man säga. Så kan man säga. Och en annan sak man också kan tala om då, det är att hon har en inte ringa koppling till Sverige, häpnadsväckande nog, alltså Lunds universitet. Och en Bruselius där, ja. Kanske man ska tänka på också. Det tycker jag. Man ska hjälpa att vara medveten om det. Mm. Det tycker jag. Det där. Jag tror att det är Peggy Bruselius som man ska titta på. Den sidan där tror jag är... Kanske ja, det är ju alltid de som inte syns. Det är alltid de som står lite bakom det. Så de är alltid av intresse. Sådär alltså. Ja, det där är mycket, mycket speciellt alltså. Och när amerikanerna har kommit dit hem nu alltså, då kan vi nog inte räkna med att det är så mycket, jättemycket tid kvar alltså. Faktiskt. Tack och lov. Ja. Faktiskt. Ja. Inte mig emot. Det... Nej. Jag vet, det kommer att komma ändå, det önskar jag. Men nu får det sakta ner sig. Men ja, jag tar det den dag då. Just nu önskar jag mig att komma igen. Ja. Ja, och vad kan möjligtvis finnas i bakgrunden om inte en svensk som tiger när två toppolitiker i Singapore styrande parti tvingas lämna parlament efter att ha brustit i personligt uppförande, skriver Reuters. Premiärminister Lee Hsien Loong och ska i lokala medier ha sagt att de två parlamentsledamöterna deras avhopp var nödvändiga för att upprätthålla den höga standarden när det gäller anständighet och personligt uppförande. De två politikerna, parlamentets talman Tan Chua Jin och ledamoten Cheng Li Wei, båda medlemmar i Singapores styrande parti People's Actions Party, PAP. Och varför de behöver lämna eller hur det ska ha brustit i sitt personliga uppförande har inte framkommit. Beskedet om politikernas avgång kommer samtidigt som Singapore skakas av sin värsta korruptionsskandal på årtionden. Tänk alltså. Ja, jag vet inte. Tror du det finns något telekom där? Ja, det gör jag faktiskt. Ja. Hyfsat jävla, det är ju trots allt ett ganska hyfsat stort finansiellt center. Ja, det kan ha sånt. Ja. Banker och så också. Det finns ju banker och börser och här. Ja. Och överlag så är det, alltså, fan, jag har aldrig varit i Singapore själv. Men när jag seglade då, så det var många människor som hade varit i Singapore som har seglat ihop med. Och de sa, de flesta, det var väldigt fint där nere och så. Gör välstädat och allting var jättebra. Prydligt och sådär, va? Men det var också som så att, ja, du vet, slängde du en fimp på gatan utan att tänka det för. Det skulle ju fan.
Du fick inte gå i land om du var för långårig. Nähä. Nej, alltså du fick vara tvungen att klippa där om du fick gå i land. Långt in på 70-talet alltså. Jaha. Massa sådana jävla grejer. De för det var ju förra gången du klippte det, vill jag minnas. Du hade ju inte varit när så det. Så. Det var för, nej, jag har aldrig varit Ja. Nej, jag har faktiskt inte klippt med det här årtusendet. Ja, det är bra. Ja, svenskarnas skulder växer och nyligen landade en utredning med åtgärdsförslag på regeringens bord. Men förslagen som regeringen ska analysera är tandlösa, varnar Jenny Sandén, privatekonom på Danske Bank. Det behövs krafttag, vi handlar för mycket på kredit, säger hon. Medhåll kommer från Sveriges konsumenter som kräver att reglerna för reklam och om snabba krediter skärps. Jag vet inte, kredit är en räntebelastad skuld med en löptid, tror jag. Ja, absolut. Och om 99% av det allmänna betalningsmedlet är krediter, räntebelastade krediter, så hur fan handlar du inte på kredit då? Ja, någonstans är ju hela betalningsmedlet en kredit. Kredit eller en skuld, eller en... Ja, vad man nu vill välja att kalla det för. Ja. Funktionen är ju densamma. Att man byter namn, det gör ingen skillnad. Det är den här... Och problemet är precis som amerikanerna faktiskt har tagit upp nu, att de blir tvungen att tillväxten är nödvändig för att försörja räntekostnaden för skuldens existens. De började lite smått där nu. När det har gått så långt så ska vi nog inte tro att det är evigheter kvar på det här. Nej, absolut inte. Nu är det tesagt liksom. Ja. Alltså det, och att vi har då 400 års försprång i saken och fortfarande inte har fått tummen ur vagongen. Det är ingen smickrande. Nej, faktiskt. Det är inget kollektivt smicker. Nej, faktiskt alltså. Ja. Och samtidigt då som våra skulder växer, svenskarnas skulder växer, så hur går det för bankerna? Gör de några vinster eller? Nej, det vet inte jag alltså. Jag hörde någon som sa att de hade gjort små förluster i år. Ja, men så förlusterna var högst begränsade. Ja, faktiskt. De var mindre än någonsin. Ja. Men det kommer läka upp dem kanske. Ja. Man vet ju aldrig. Läkemedelsbristen däremot ökar i Sverige. För närvarande är 8% av alla läkemedel i landet restnoterade på grund av en pågående eller annalkande bristsituation, rapporterar Ekot. Ett bakomliggande problem med läkemedelsbolagen i nästan vartannat fall inte larmar i tid när det börjar bli brist på ett läkemedel. Något som en ny lag som börjar gälla i 1 juli då ska sätta stopp för. Tror du det kan vara så här att någon tycker att en del av de här läkemedlen som finns på marknaden kanske inte behöver finnas på marknaden? Så kan det finnas någon som tycker. Jag tycker personligen att en större del av dem behövs nog inte. Nej. Och det kanske finns folk som har tänkt på det här, jag vet inte. Det är inte helt möjligt. Nej. Jag ska inte utsluta det. Men samtidigt, det där är en liten sån där som har slått mig ibland. Så vad händer liksom om det blir stoppen på... Ja, opiater och dens och diverse lyckopiller och skit som folk tuggar i. De är ju några stycken som tuggar i sig sånt i det här landet. Ja, vad kan man säga. Vad händer om det blir stopp på det? Ja, det kan man fråga sig. Ja, jag hoppas vi slipper få reda på det faktiskt. Inte bli tvärstopp. Ja, det är ju liksom, vi får se om det är bara pannben eller vad det är för någonting i skallen på befolkningen då. Ja, hundratusentals människor på Cold Turkey samtidigt. Ja, det kommer att bli speciellt. Det är helt... Ja, det blir speciellt om vi landar där. Då måste man faktiskt ha tjockt pannben. Men det här tjockt pannben alltså. Är det då typiskt för idrottare och idioter? Tursam är den som lyckas ta sig igenom ett avsnitt av Mästarnas mästare eller Superstar utan att höra ordet pannben som synonym för ihärdighet och driv. Några djupare rötter finns däremot inte i det svenska språket. Inte heller till fotbollsspelaren Georg Boateng, vars pannben bröt armen på konkurrenten Paul Gascoigne. Spåren leder istället till en smärtsam exercis inom militären, det vill säga när man står då i typ en båge så här, då har man
och huvudet i den här ändan då, så står man på pannan så där. Ja, och så håller man händerna och så har man ja, höften då, eller mitt och midjan på kroppen här uppe då, så har man fötterna här nere. Och så ska man stå då, så ska det helst vara lite, ska det vara stengolv med grus på då. Då. Mm. Och så blir man ju varm då, blir jag svettas så där. Och då åker man på pannan så där. Ja. Mycket begåvad övning, och det var därför frågan ställdes då naturligtvis, typiskt för idrottare och idioter, jag vet inte vilket som är bäst här nu, men ja, som sagt ja. Bara som man vet alltså, ja, det är bra att veta. Och nu kommer det konstigt här, de har gjort ett enormt norskt mineralfynd alltså. Jajamän. Finns en hög efterfrågan men ett begränsat utbud av mineraler, fosfat. I Ljungaverk hade man superfosfatfabriken som bekant, och ja, och så vidare. Så någonstans i faggorna i Sundsvallsområdet så finns det nog lite grann så där, tror jag också faktiskt, men som bland annat används för produktion av solpaneler och elbilsbatterier. Jaha, just därför är fyndet av företaget Norge Mining en viktig milstolpe. Enligt det norska gruvbolaget kan det finnas hela 77 miljarder ton fosfat i berggrunden, vilket skulle kunna möta efterfrågan de kommande 50 åren i vart fall. Jag tror det finns hur mycket som helst, ja, i faggorna. Ja, absolut. Helt klart. Ja. Och med det, ja, det är också sånt där, det är sånt där tidstecken nu tycker jag. De hittar mineralfyndigheter lite här och där liksom som... Ja. Ja. Det börjar bli lite, ja, sådär alltså. Ja, så och, det är faktiskt, ja. Ja. Men det var la, ja, vad ska man säga? Fosfat har de garanterat brutit på andra sidan Sydamerika kanske. De kanske tyckte det var bättre liksom att paja skiten där borta och göra det här. Ja, det, så kan det naturligtvis vara. Eller så är det naturligtvis så också. Ja, visst. Men det är bättre att ta deras först alltså. Mm. Mm. Ja. Ja. Och den djupa staten har ju tryckt på lite mycket nu åt alla håll här, och det gör ju att exponeringen av den verksamhet som bedrivs blir ju tämligen klar i ljuset av verkligheten, ungefär som en bild där med fyra gubbar på och en glob och en globläckefisk liksom. Förstoringsglasen, för glömmer det också då. Lite. Ja, ja, precis alltså. Ja. Ja, nej, det där är lite märkligt alltså. Då hittar man den där en cefalopod är ju en bläckfisk alltså. Och den kommer liksom upp i ljuset av verkligheten, alla tentaklerna och hur de tar vägen och var de finns någonstans där. Och vi tog ju upp det här tidigare här, men jag vet inte. Det alltså, man säger, människor har nog svårt att ta till sig det här, att det är så jävla... Ja, det är klart. De bara fan titta på sig själva. Man liksom, det har varit helt lätt att ta till sig allting under resans gång. Och jag menar, ärligt, hade du liksom kastat allt det knät på mig för 10 år sedan, det är för mycket på en gång. Liksom. Det är... Ja, man får ta lite delar helt enkelt. Ja, men sådär. Så kan man säga. Och ja, Donald Trump börjar prata om nya partier. Ja. Nej, ja, jag vet inte ens om det blir partier på det sättet överhuvudtaget. Alltså, partisering är vad det är. Vad ska man med det? Om målet är allas bästa, samhällets långvariga hållbarhet. Mm. Vad ska du då med flera partier? Om alla är överens om liksom riktigt, att... Jag är inte riktigt på det klara med det här, faktiskt. Hur det nej, inte jag heller. Men jag blir lite mer på det klara med att det politiska etablissemanget är helt rökt. Men då kan man väl säga så här, eftersom vi just idag har kommit fram till det där, var det därför jag tog upp det där lite grann också. Med 2005 och den där kuppen med skattebetalarnas förening och Expo och så vidare. Och jag vet inte, Jimmy har tagit semester eller? Han är på sommarferie kanske. Ja, men det har de väl nu i sommar. Det har de väl allihop. Jo, men han har ju en ersättare, vet du. Det kom in en ersättare. Jajamän, fan, det stämmer ju. Ja, just det. Just det. För det, jag tror att det är så här också. Så att om man... Jag ska säga, men då tar man bort. Då får man ha en gång vart förtroendevald i det landet. Då får man aldrig närma sig. Utan får man bara sitta på Guantanamo. Liksom. Ja, du förstår vad jag menar.
Ja. Inte riktigt så, men alltså åt det hållet. Mm. Och så ska då det svenska folket nerifrån komma överens om och göra någonting, form och så vidare. Det vete fan alltså. Och om det är tillämpligt alltså. Utan det får nog fan bli på något annat sätt alltså. Det måste finnas någon form av politisk entitet eller politisk samlad kropp liksom. Och det går ju inte med de här gamla partierna. De går inte. Men de flesta klarar ju av bak till 2005-2006 när de uppenbarligen blev mutade. Det kan man väl det kan man väl säga. Men det är väl bara att rensa lite grann där då. Kanske man kan behålla någon också för syns skull då, eller motsvarande. Ja, nej, om du nu rensar, fan, blir det något kvar? Jo, men alltså, det måste ju finnas någonting som får sig att hämta mig med. Alla andra får vi sitta i fängelse då. Sen är det ju naturligtvis så att det kommer ju med rätt så god sannolikhet finnas en hitkallad utländsk förvaltningskompetens. Ja, lite förmyndarsk och lite överseende. Ja, men, får vi nog precis räkna med. Alltså. Förvaltningsassistans AB heter den. Ja. Ungefär som Ericsson har det idag med DOJ. Så skulle man kunna säga. Ja, men så. Ja, men det, ja. Så kan man ju säga. Ja. Och jag vet inte, för det är så svårt att tro att det liksom... Alltså... Och om inte... Då, alltså, tar man ifrån... De allting i den ändan, då finns det ju ingenting att tro på politiskt. Ja, nej. Och jag menar, montera ner Sverigedemokraterna som sådan utifrån hållen till Björn Söders ekonomiska expertis eller Kent Ekeros olika vurmer för en det ena än det andra, även om de senare nu tid har börjat hålla på med någonting. Han och Benjamin Netanyahu tycker inte alls om varandra, menar han då, eller vad fan snackar han om? Liksom? Ja. Nej, men jag tycker det låter som det är fan det där. Det är hyfsat rimligt resonemang att det får ju kastas ut lite livboja till folk som inte bara... Det är ju faktiskt så, va? Ja. Vi kommer ju tillbaka till det här också som du var inne på tidigare också. Så här, vi måste ju... Vart vill vi det här ska leda? Vad tänker jag? Ja, men nu vet... Vi måste veta om vad som har hänt och så får vi veta vad vi är. För vi måste också liksom fan ha en tanke om vart vi vill. Vi måste ha liksom de här idéerna, de här visionerna och så vidare. Vad ska det här vara för någonting? Va? Och då måste man ju så att säga, spanta båten innan man slår på bordläggning så man har något att fästa de plankorna i. Liksom. Underlätta betydligt. Ja, man gör det i rätt ordning helt enkelt. Ja. Viktigare än man tror. Man kan inte sätta spanten efteråt. Alltså. Det kommer inte bli Nej. Det är svårt att bygga tak på hus som inte har grund och väggar. Liksom. Ja, men så alltså. Ja. Ja, jag vet inte. Det där är ju liksom lite knöligt alltså. Ja, och Fravine, Winfrey får så här. Ja. Den där har jag aldrig gillat alltså. Nej, fan. Populär. Alltså. Det är jävla New Age trams liksom. Ja. Jävla fluff. Det har, John of God där alltså. Bara 600 våldtaget. Ja, visst. 99 års fängelse. Jag har fött upp barn. Jag har haft brudar som har blivit på smällen. Jag har fått dem att föda. Ja. Och har sålt barn och tagit livet av mammorna. Liksom. Och liksom, vad har han haft då för... Ja, det var ju inte bara Oprah Winfrey. Ja. Utan det är liksom Bill Clinton, Shirley MacLaine, Naomi Campbell, Brasiliens president, Luna de Silva. Liksom. Men med det sagt så är det lite som Epstein. Så bara för att du har varit hos Epstein så behöver du inte... Det är samma här naturligtvis. Det måste ju ha varit någon där fått reda på saker som försöker motverka. Ja. Så, men liksom det är ju, men det är ju så det måste vara också. De institutioner och människor som har med störst förtroende, det är ju ofta sånt som är mest genomgående. Och så måste det ju vara på något sätt. Ja, det blir ju liksom naturens gång med tiden. Är det ju. Och råder det några tvivel liksom hos befolkningen, så får man kasta till dem och kan få Nobelpris eller någon annan sjuk. Mm.
Ja, vad ska vi säga alltså. Det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Ja. Och Donald Trump är alltså den verkliga presidenten nu. Det är ja, och det har han varit hela tiden. Det tror jag nog. Mm. Ja, men vi har ju mycket om det i EU, det här med... Ja, men det finns protokoll och grejer och sånt, inte minst inom militären och statsförvaltningen och sånt där. Mm. Och antingen fick Biden en begravningssalut eller så fick han inte det. Ja, och så vidare. Ja. Mm. Och så vidare och så vidare. De har ju faktiskt inte bara i Sverige som uniformsreglement, det har man även i USA. Va? Och, ja, så, och man lallar inte runt på presidentiella ceremonier. Lite halvrassligt klädd liksom. Ja. Man gör några egna små initiativ där. Kommer in barfota eller någonting. Ja, men kan vara som helst. Ja, det var det. Ja. Nej, det är bara att konstatera. Vi var inne på det med protokoll och sånt när vi hade kurser typ i Stockholm. Ju när ja. Magdalena fick för sig åka ut och hälsa på i Jumpadojer. Ja. Och när Martin ringde in sen och hörde sig för och ingen visste. Ingen visste någonting. Ja, men nej. Det finns inga protokoll eller någonting i det här. Lösa Bolina rätt då. Kinas och Rysslands militär övar tillsammans, konstigt nog alltså. Det ser ju verkligen märkligt ut om Kinas och Rysslands militär övar ihop. Och det är ju inte gruppstrid i terräng då, utan då är det nog mer än på strategisk nivå också. Skulle jag vilja påstå. Ja, precis. De håller lite trupper ut som rör sig med lite stora pansarfordon och grejer för syns skull. Men nej, den stora grejen är något annat. Ja. Mm. Men om Ryssland samarbetar militärt med Kina och Ryssland känner till allt om statskuppsförsöket 2016 mot Recep Tayyip Erdogan och han sedmera får köpa S-400-systemet av Ryssland, då kan man nästan säga att Recep Tayyip Erdogan och Xi Jinping inte osannolikt känner till varandra, mer än till namnet. Helt klart. Det kan inte vara på något annat sätt. Nej, det kan inte vara på något annat sätt. Om det nu är det här... statskuppsförsöket arrangerat av Gülenrörelsen och CIA. Mm, som har sin andra man Gülenrörelsen då i Sverige. Men i Malmö CIA... och CIA:s svenska kopplingar. Ja, och inte bara det, men Donald Trump var väl inte alltid så road av CIA eller kanske. Han verkar inte ha varit så road av en enda myndighet där borta, men nej, framförallt CIA. Nej. Och FBI. Nej, nej, det är konstigt. Alltså. Mm. Ja, så är det. Och i övermorgon ska haverikommissionen göra nya dykundersökningar på Estonias vrak. Mm. Bildäcket nu igen alltså. Ja, det ska filmas tydligen. Och sen ska de tydligen lyfta upp bogrampen. Ja, jag tror att bogrampen är jag. Bogvisiret står i hamnen. Ja, visiret till en annan öppet. Nej, det tror jag inte det gör. Det står på Muskö. Ja. Sist jag kollade i alla fall, men det kan vara fel. Mm. Nej, det står nog kvar på. Ryska staten tar kontroll över franska Danons och Carlsbergs dotterbolag i landet. Mm. Undrar om Otto Drakenberg är nervös. Han får ta sig värja och fäkta lite då. Ja. Precis alltså. Jag vet inte. Konstigt. Ja. Det verkar vara många där. Fortum också. Ja. Fortum har ju definitivt varit inblandad i de här elräkningsbedrägerier. Storskaligt. Mm-hmm. Systematiserat, institutionaliserat i Stockholm. Faktiskt i innerstan. Konstigt hur det går igen allting. Ja. I tidens gröms och mögel. En skrämmande fantom. Ett skrämmande fantom. Ja. Nej, och sen IKEA blev la ryst också. Ja, nej, det är jätte.
Nej, men det är bara att konstatera att det här är oerhört snyggt arrangerat liksom för att koppla bort Ryssland från det ekonomiska systemet när det havererar. Mm, så är det också alltså. Ja, det är oerhört tjusigt gjort. Mm. Och Wagnergruppen kommer bli ett bra tillägg, eller det blir ett tillägg till den regionala grupperingen av den federala staten på republiken Vitrysslands territorium, och så kan man väl säga att det är ju inte förbjudet att utnyttja finansiera legoknäktar i andra länder, så man kan inte ha dem i sitt eget land, det är fan inte att tänka på alltså. Men om de andra länderna går med på att man har det så... Då kan man inte... Ja, vad fan, det kan länge säga... Om jag liksom bestämmer mitt land och du är dit och du säger att jag... Eller jag säger att du får dina militärgubbar och sådana här franska andra länder. Sen är det väl också just när det gäller sådana här legosoldater och sånt, så det är ju... McGregor var inne på det också lite och det är ju bra. Han jämför ju då Wagnergruppen med franska... Främlingslegion. Främlingslegion, ja visst. Och grejen är jag vet inte om någon annan har gjort en jämförelse. Ja, det kan vara så. Jag har missat det också. Men i vilket fall som helst. Gjorde du inte? Du garvade ju som fan åt det där. Gjorde jag? Jag garvade aldrig. Men det var ju roligt. Ja, absolut. Men grejen är ju just den här, alltså själva poängen är ju det då att vad svär de troet till? Mm. Det är det som är, va? Ja, men jag ligger så låter de svär ju troet till sig själva och sin egen lön och pengar då, men om du nu har då Wagnergruppen och de liksom, ska du gå med där, då svär du liksom troligt till Ryssland och att det är konstitutionen där och grejer. Och. Ja. Då ser jag egentligen inte problemet på det sättet. Man kan ju säga, i förlängningen så blir det ju ändå så att Främlingslegionen kommer att avvecklas, så kan vi säga. Ja, för det blir ju ändå så till slut. Ja, men vad ska vi då med dem till? Om de ändå ska svära avvecklas, absolut. Det blir ju utvecklingsvägen. Jaha, och rovfåglarna ute och flaxar som vanligt där och av oss, många fula fiskar. Mellan mig och Conny sett sådär, så är det ju han som är ornitologen big time, om man säger så. Ja. Det är liksom inte mycket att diskutera och så. Och nu är en, vad säger man då, vitstjärtad örn då? Är det en havsörn eller vad då? Eller är det bara en det är vitstjärtad örn. Ja, men om man har fisk i fötterna måste det vara en havsörn liksom. Eller fiskar man? Nej, det är kanske... Ja, fan, det kanske är en insjö, vet du? Det är en insjö. Jaha, ja. Insjö. Nej, jag vet faktiskt inte. Ja, men örnar kan nog fan fiska dem också. Det ser så ut på bilden i alla fall. Jag har faktiskt inte så stor koll på det. Fiskhusen gör ju inte mycket annat. Nej. Han lyfter upp saker och flyger iväg med dem hela tiden. Ja. Det är den enda. De måste säga, den bilden där som de skickar på fiskhusen och sånt där, det är jävla grymt. Ja. Har du sett en sån slå på riktigt? Nej, inte live zone. Men vi har faktiskt... Jag har faktiskt gjort. Så är det, ja. Men vi har faktiskt fiskljus här. Jag har sett dem några gånger här, men jag har inte sett dem slå. Vi har några dammar här nere. Jag har även sett havsörn här faktiskt. Tillslag mot fula fiskar får bli tolkningen på det där lilla ornitologiska potpurriet, äventyret, helt enkelt. Ja, så... Ja. Och sen har vi ju den, ja. Inflationen sjunker med matpriser så stilla. Men vänta, med inflation var ju prishöjning. Ja, men så. Om då inflationen sjunker, då måste ju priserna sjunka. Annars är det jättekonstigt. Ja, det är jättekonstigt faktiskt. Ja. Och det är ju Sydafrika och ja, Putin ställer till det för de stackarna. Elak är han. Här har den här välrenommerade internationella domstolen i Haag liksom utfärdat en arresteringsorder på honom. Och då väljer han att åka till Sydafrika. Oh. Och ställer alltså i Sydafrika i den fruktansvärda situationen att de måste arrestera honom. Tror du de kommer göra det? Men vet du vad jag tror kommer hända? Jag tror att det blir så här faktiskt, att Sverige i allmänhet och Investor i synnerhet kommer att exponeras, eftersom det här sker samtidigt som
mediekanalen Omni påstår att den turkiske presidenten har inte något annat val än att ratificera den svenska NATO-ansökan. Och det säger alltså den här Harun Tokak, andre man i Gulenrörelsen, ja, som lever i exil i Malmö till Sydsvenskan. Det verkar precis, för han, och vi var ju överens om att Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan känner ju är överens. Ja. Och att Sverige ligger med i det här att Vladimir Putin måste gripas. Det får vi nog anta också. Och som gemensam nämnare betraktat då, när det tydligen gäller att agera tvärt emot vad man säger, så vet inte jag om det finns någon mera flagrant framträdande nation eller land då än Sverige. Det tror jag inte. Det är liksom absurt plan alltså. En sak som naturligtvis är givet att hända också då när han åker ner till Sydafrika, för det han gör liksom, det är ju också att det visar för hela världen hur mycket kraft den här jävla domstolen har. Men du, kan göra så här, och det kan bero på en del eller en andra, eller kanske det bara kan bero på att inte alla respekterar den. Och att inte alla respekterar den, det beror ju på att antingen är den jävligt korrumperad eller också alla andra korrumperade i hela världen. Ja, nej, men det kan faktiskt bara bero på det att alla inte respekterar den av någon anledning. Och vad anledningen är, du får ju fråga alla som inte gör det. Ja. Men du, jag tror du är inne på något. Ja, men så alltså. Ja. Och ovanpå det så kommer ju det här då konstiga, mina underrättelsetjänsten här, artikeln om Jan Leijonhjelm som har kommit tredje gången i år alltså. Det är sånt där, som gör det så deprimerad. Alltså det första du tänker och ser det är liksom, det bara, de har inte fattat någonting till befolkningen här, utan de kör det här en gång till. De har bedömt att här är det trögt. Och jag håller med det. Det är ju som, vad fan är det du skriver här? Ja, det är inte något vidare utvecklingstecken för befolkningen. Nej, men så är det. Nej, men så är det väl. Ja. Men samtidigt med det sagt så vi får vara tacksamma för att de gör det som måste göras. Då de kör ut det här liksom. Tänka sig att det blir problem att ha 600 olika vapensystem i ett krig. Vem kunde ana det? Ja. Gammal. Ja. Alla ska ju vara utbildade på något av dem alltså. Ja, visst. Ja, det, och alla de här systemen kanske inte ens lirar med varandra. Och, Ja. Men vi ska inte klaga på optiken. Nej. Nej, det ska vi inte göra alltså. Vad vi kan klaga på det är att det är fan att optiken måste ta den här nivån för att gå hem. Ja, men eller hur? Det är lite sådär. Det kan man klaga på, va? Ja. Men inte optiken som sa faktiskt, något. Alltså. Det kommer det som behövs. Ja. Pinsamt. Nej. Hur pinsamt den kan vara så är det som behövs. Alltså, helvete alltså. Jag måste bara säga att det är bedrövligt alltså. Ja, men det är det faktiskt. Ja, det är det ju. Men man måste ju börja någonstans, och man måste börja på botten när man ska bygga någonting, och det var man gjort alltså. Och en annan som byggde en hel del grejer, det är Ivar Thord Grey då. Det är jävla märkligt det där att han står som generalmajor på gravstenen alltså, när han inte gjorde en minuts tjänst i svenska försvarsmakten. Men svensk dekorerad blev han ändå. Han måste ha rätt hyfsade ingångar som alltså man. Eller 7 gånger så hög kapacitet som någon annan människa. Men visst, han lär ha hög kapacitet. Något är det ju. Ja, det lär han ju haft. Det ska man nog inte ta fram om. Det är det. Han var nog hyfsat bra på det han gjorde. Så här, men att han skulle gjort det helt själv utan någon som öppnade dörrar och grejer för han. Det går lite bort alltså. Det går lite bort helt enkelt. Som sagt. Det är vad det är alltså. I hur grad? Ja. I hur grad än någonsin. Och i och med att man har skrivit öppet då, att det går att så här logiskt resonera sig fram till bara att Sverige finns med i planeringen bakom statskuppförsöket mot Recep Tayyip Erdogan 2016, så blir ju liksom, då ändras spelplanen. Det blir liksom en förskjutning här nu.
Och den förskjutningen har vi sagt då har börjat sedan ett tag tillbaka. Ja. Och de här jävla fiskmåsarna, höll jag på att säga. Rovfåglarna. Ja, den här fiskljusar, ja, just det. Och örnar. Ja, ja. Ja. Och den här osprin, alltså, det är ju... Det är fiskljuset på engelska. Ja, alltså. Det är det. Men ja, det är ett flygplan. Men det är ett, alltså, ja, exakt, ja, ett amerikanskt flygplan som har varit här och övat eller persontransporter, ska jag säga. Inte ja, det är det. De är ju duktiga på att transportera de där planen. Då, ja, ja, visst alltså. Mm. Jo, men så är det ju liksom. Och örnen i sig är ju då symbol för USA. Ja. I de här metaforiska sammanhangen. Mm. Och nu har man ju så att säga vridit om det här. Och det syns ju också på artiklarna nu idag, till exempel i Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Det är ju liksom en helt annan... Nu är det lite ton, nu är det lite annat djup och lite mer komplex då, kontextuell struktur alltså. Ja, så. Och det går liksom att finna andemening på andemening på andemening nu hela tiden, som ändå rimmar ihop till samma flöde. Och detta samtidigt också som media börjar, ja, de är inte lika entusiastiska över utvecklingen i Ukraina längre. Nej, men så alltså. Ja, men så. Tänk att det går hand i hand, de här grejerna. Ja, det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja, det är det faktiskt. Och det gäller ju alltså att kunna skilja på huvudsak och bisak då, för det allmänna skull i det här fallet. Det är liksom inte, det går inte med det här småaktiga och jag tycker det är bäst för mig alltså. Nej. Det är bara så att det är inte okej att alla andra måste dö för jag ska bli nöjd liksom. Det är bra att förstå liksom att det som är bra för alla, det är bra för mig. Mm. För jag är en del av alla. Ja. Och bättre än bra för alla, det finns inte. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Ja, men liksom, vad är bättre än det som är bra för alla? Nej, det är ju inget som kan bli bättre än så. Nej, jag tycker inte det. Nej. Sen är det naturligtvis att någonting ska vara bra för alla igen till, men det är ju en utopi, men det är liksom strävan måste vara, det är ju strävan som gäller. Mm. Och du måste ju veta vad du strävar det. Joe Biden har kallat in 3000 reservare. Ja, det hade vi gjort förra gången. Hade vi det? Ja, vi tog upp det i fredags. Nej, det här kanske... Men sen utvecklar du det lite grann efter det också så. Liksom mer, vad kan de här 3000 tänkas vara utbildade till och så? Det är ju det liksom. Mm. De här reservarna, de är ju alltså några figurer som gör någonting annat till vardags alltså. Mm. Och sen har de då officersutbildning och såna här grejer då. Exakt. Och sen, ja, vad ska man säga, det är de intellektuella musklerna de ska kalla det för då. Mm. De är inte på aktiv stat alltså. De är på reservstat. Mm. Och det har Sverige några stycken också, inte särskilt många längre, men det är så. Ja, det finns några stycken. Jag är en, till exempel. Mm. Jag är inte en. Nej. Men nu kallar alltså då Joe Biden in 3000 av de här. De ska tjänstgöra i Europa i närheten av Ukraina. Och med amerikanska mått mätt i de här sammanhangen så är nog Sverige ganska nära, om man säger som så. Faktum är att Sverige ligger närmare USA än Ukraina. Ja. Mm. Sådär, så att det... Ja, och det är alltså inte för att de ska förbereda ett markkrig med Ryssland. Men det kanske ju Robert F. Kennedy säger för att han så... ska säga det. Alltså. Exakt, det är vad som ska sägas nu helt enkelt. För vi ska inte glömma att folk ska fan upp på tå, det gäller över hela världen. Ja. Det är ju lite så alltså. Så han kan inte gå runt där och säga är det så att, så att säga, momentumet för det scare event som ska komma ska komma från, det ska så att säga utgå från Ukraina ungefär som vi har
liksom antytt lite grann då att det ska komma att göras, som kommer supervågen kommer in från konsekvenserna av det amerikanska valet, det vill säga när det kommer fram att Sverige har varit inblandad i det här och alla fuskgrejer. Och allt annat, överallt. Och då har vi för säkerhets skull begärt hit den amerikanska militären själva. Ja, för då är vi framme vid den tidpunkten som jag såg innan när jag kommer säga att kan vi inte ta lite lugnare nu? Ja, och sen samtidigt så har man då till exempel den här tredje delen av Operation Garbo då, och den här resumén då. Mm. Vad som står i den där och hur landet är uppdelat i såna här olika förvaltnings... Ja, förvaltningszoner eller områden. Ja, ja, så, ja. Så. Men då är det naturligtvis Ryssland som ockuperar hela... Ja, det... Vilka skulle det annars vara liksom? Ja. Mm. Ja, Kina är för långt bort. Ja, nej, jag vet inte vad det är. Som sagt. Ja, jag vet inte, Conny. Tror vi har kommit igenom helgen kanske? Eller? Ja, vi har gjort ganska bra tycker jag. Ja, jag tycker det ändå. Så där det blir som... Det är som... full fart i Israel då liksom. Mm. Och det, jag postade faktiskt en här i, ja, det måste ha varit igår söndag, så det är från Omni här, nya stora protester i Israel, och det är den demonstranten som säger, det här är ett slag om vårt land, vi vill bevara Israel demokratiskt, diktaturlagar kommer inte att gå igenom här, säger demonstranten, ja, Mili Elessia i Tel Aviv. Och jag skriver liksom, så här, Netanyahu, han har ju sagt att i Israel har det bara funnits, det har aldrig funnits en demokrati där. Mm. Så vad är det för demokrati han tänker sig bevara den här nyligen med? Mm. Ja. De kanske inte har helt koll på staten. Jag vet inte, nej, det kanske han inte har, eller så vill han inte tala om det så kanske, jag vet inte. Så kan det ju vara också. Så kan det ju vara, ja. Precis. Men det är ju bara att konstatera liksom att, ja, så fort det står liksom i svensk media eller västmedia, så ja, då är det demokratibevarande. Mm. Och det är alltid tvärtom. Ja, det är det. Ja, som sagt. Men nej, annars så, ja. Jag är både tesugen och rutsugen. Så. Ja, och som sagt, den här veckan blir mer händelserik än förra. Det är helt jävla säkert. Det är helt jävla säkert. Och det är med en sån här måndagsstart. Så. Ja, precis. Och vi får väl be om ursäkt för det, men det rår vi inte på faktiskt. Vi sitter liksom på fiber båda två. Ja, och det där är någonting som är konstigt. Ja, alltså jag var ju Oskar och Blixtar som inte rätt. Ja. Nej, det hände, så det hade jag varit. Ja, nej, nu är det ju som det är. Det kan inte vi göra så mycket åt. Så det är de här konstiga... Ja, det var ju bättre förra gången när du drog iväg och pissade liksom. Hon kom tillbaka. Vad fan ska jag göra? Jag kan inte sitta här och pinka ner. Kom tillbaka med en demonstrativ sig mungipan. Jag kände direkt som jag var i Ånge faktiskt på ett sånt här Sverigedemokrat-event. Då ställde du till en sån här scen också liksom. Men sen, det gjorde jag inte. När du och sprang på toa där eller kom tillbaka med ciggen i mungipan. Ja, men är man pissig och nu? Och släptåg också för säkerhets skull. Det är inte mitt fel att de är nervösa. Man måste för fan få gå och pissa eller? Jävla dum. Ja. Men kära ni... Vi tackar er som vanligt för vad tack ni gör. Tack för att ni står ut med honom. Ja, precis. Alltså. Nej, men ärligt talat, tack CNO faktiskt. Ja. Och igen, som vanligt, tack för att ni fan läser på och hänger med. Och, för det är det som gör att vi kan prata med våra nära och kära och folk som behövs pratas med. För det är det som måste till. Och nu drar det ihop sig alltså. Så nu står vi på. Så trevlig måndagkväll på er, så hörs vi senast på onsdag. Absolut.